Oh my god. Alltså det där. Älskling, kom du? Nej. Jag vill också ha en reaktion. Jag har det på video. Till höger om mig. Hon ska kissa på så här. Hur bra du med filmen? Mitt på. Det blir lite, det inget farligt. Kommer du be mig bättre orgasm? Ja, jag hoppas det efter det. Aj, ja, men.